Varje år kryssar det miljontals människor i Sverige. Aftonbladet har gett sig ut på nyrenoverade Birka Gotland för att ge de bästa tipsen för att maxa kryssningen. Men jag kan ingenting om kryssningar. Men som tur har vi Aftonbladets kryssningsexpert här, Simon Karlsson. Ja visst, och jag åker flera gånger om året och det här är lite av min grej skulle jag säga faktiskt. Jag älskar kryssning och vill du ha första tipset redan nu? Gärna. Ja men då går vi i trappen. Man tar alltid trappan ombord. För att det är hopplöst att stå och vänta på hissen på alla våningsplan. Maxa kryssningstiden. Ja, det är också viktigt att man ganska snabbt hämtar ut ett kryssningsprogram. Jaha, vad är det för något då? Ett program där man kan se vad som erbjuds ombord. Det är underhållning, service, restauranger, butiker. Man måste ha ett kryssningsprogram. Det hjälper inte. Massa roligt som händer. Vi ser Lasse Stefan ska ju uppträda tre spelningar ska de ha, va? Ja, och så en skön en låtar med DJ Björn till exempel. Jajamän, och Björns efterfest 01.30 till 02.30. Men för att klara det, vad är man check? Buffé. Nu ska vi maxa buffén. Framåt. Där kommer vi in på buffén. Vad ska man tänka på här då? Man ska tänka på att ha en tidig bokning. Jaha, varför då? Jag vill ha en snabbare återhämtning efteråt på kryssningskvällen kan börja på riktigt. När du har fått mat i magen och kan starta din fest. Så tidig bokning på buffén. Står du ner? Ja, tack. Hur tänker kring glasen här då? Ja, men jag kör dubbla här till att börja med i alla fall. Sen kan man tre och fyrdubbla också. Men ja, det handlar ju om att få ut så mycket som möjligt. Man får ju ett glas i bordet men det är ju alltid bra om man vill ha något annat att dricka i stunden. Så har jag en öl här. Ja. Ju fler glas desto bättre. Ja, det är absolut. Skål! Ja, potatisgratäng. Det är ju otroligt mättande. Ja. Men vi måste ju ha lite potatis till, så vi får väl ta... Jag hoppar den här. Vi tar lite grann bara här. Det är ju gott, men det är ju... Man vill ha det här krispiga täcket. Så. Inte för mycket av det. Ja. Är du med? Ja, men jag kommer. Nej, men jag tänker att det här ska man ju ha mycket av, så här kommer det nog bli en vända till. För att det här är ju det goda. Det är därför det står en kock här och skär upp det här också. Just det. För att det är lite finare sådär. Lite mer exklusivt. Ja. Så där kan man ju vara stammis. Ja. Här förresten, här är ju no-no. Just det, brödet. Brödet. Nej. Så. Det är väldigt lätt att hitta här bland vinerna för att den ena heter rödvin och den andra heter vittvin. Den lite fisförnema hade sagt att det här kan inte vara något vidare. Det här, det är ju det som är kul på en del båtar. Ja. Så säljer de ju buffévinet i tax-free. Sen del är så här, åh jäklar, det var ju det här vi åt på buffén. Och det är ju så här, det säljs ju för, ja, det är, du hittar ju inget billigare vin. Så att det här är något upphandlat som de går all in för. Men det finns rosé också. Och den gör, vinet gör det det ska. Ja, det gör ju det, vad det ska. Jag kom att tänka på det när jag såg att det var lite löjrom här på Flundran. På många bufféer på de här fartygen finns det ju en liten löjromsbuffé. Att det finns en 3-4 olika sorter. Och då tycker jag alltid att man ska ösa på med det. Alltså en tallrik med bara det. Och så på med gräddfil och rödlök. Och sen så äter man det med sked. Det ger ju en lyxkänsla som man kanske får annars. Maxa löjrommen. Kranarna stänger ju alltid en kvart innan restaurangen stänger. Det är ju nu då. Ja. Men ja. Folk här ser ju väldigt avslappnade ut. Just det. Jag tror kanske att många här inte riktigt har koll på det. Ska vi gå och fylla på? Ja! Och nu kan det ju vara bra att man tar ett extra glas där för att kunna få ut så mycket som möjligt. Sen får man sitta kvar 15 minuter innan restaurangen stänger. Det här är Simons special. Singo, rödvin och vittvin. Japp. Skål då. Men du var kritisk till desserten. Ja, det är väldigt tråkigt att det är förpackat. För att det ger inte alls samma känsla som att man själv skär upp sin tårtbit eller cheesecake eller vad det nu kan vara. Här är ju allting att man får en bestämd storlek. Då får jag just sitta här med 10 sådana här. Det är ju inte kul. Ja, men det är det inte. Nej. Och lite få ostar att välja på. Ja. Och inga karameller.
inga karameller. Det är därför jag har kavaj framförallt. Det är för att man brukar kunna fylla fickorna med Marianne och fatsöklad. Men det går inte nu. Ja. Då är det tax-free. Tax-free, nu ska vi shoppa. Vidare. Vidare. Men jag måste få dricka upp det här. Ska du gå på riktigt? Jaha, förlåt. Jag måste dricka upp det. Ja, men... Skål då. Skål. Ja. Jag märker inte låta det försumma. Nej. Vi väntar. Drick. Ibland är det kul att lägga i en liten botage så fick han en vatten också. Om man... Snor den. Ska vi ta en kundvagn? Nej, jag tror inte. Nu ska vi handla grogg till förfest. Ja. Vad ska man tänka på när man handlar på taxfree? Ja, framförallt är det att man ska hålla sig borta från vin. För det känner man inte in någonting på. Så att rödvin och vitt vin och mousserande, det hoppar vi över. Det lämnar vi därhän. Rosé också. Vad ska man satsa på då? Sprit. Ja, vi behöver hitta något erbjudande här på... Du måste ju ha någon billig på vodkan här, men jag ser inga specialpriser. Här har vi ju specialpris. Ja. Vad är det då? På vodka till exempel. Stoll i vodka. Här har vi ju den här Ukraina-vodkan. Där sparar man 150 kronor. Priset i Sverige ser man här, det är 400. Här kostar den 250. Så du sparar ju 150 kronor. Där sparar du 175. Så den kan ju vara bra. Då är det den vi ska ha. Ja, det är ett bra tips. Stolli vodka. Den något kör att blanda med. Något att blanda med. Vi går till läskhyllan. Så man inte dricker rent. Ja, bonuspoängen här också. Just det. Ja, det har vi här. Tack. Fick vi rabatt då? Ja, vi får poäng. Samma poäng. Ja. Tack så mycket. Nu ska vi få ut maximalt av det här har vi sagt. Ja. Så nu ska vi smita in på en annan förfest. Ja. Och då får vi både besöka deras hytt, vi får vänner och kanske en liten drink om jag har tur. Ja, här har vi en öppen dörr och vi kan se. Hallå där! Får vi vara med på er fest? Jajamän! Bravo! Öppna kylen! Har du kyl? Jajamän! Fina hytter har vi kyl. Nej. Oj. Det är bara Norrland. Mitt Norrland. Djupa norrländska Skåne. Ja, jag förstod det. Du är stockholmare. Du tog den där bubbeln. Nej, jag är hallänning från början. Så att jag är stockholmare däremot. Vad är bästa kryssningstipsen? Hacksen liksom. Ta med körkort. Glöm inte. Vad heter du? Micke. Hur kort du kommer. Det där, ja. Glöm inte. Nu är du skärpning, Micke. Ja. Man trodde att man var rutinerad när det var. Så då spelar du band? Va? Spelar du band liksom? Nej, du bara... Inte nu han har gjort. Men jag har ju lirat och sjönt lite grann med Lasse Stefans. Vadå, har du? Ja. Finns det YouTube? Nej. Kom han inte på. Nej, jag ska inte sjunga. Men om jag tar första raden så tar du nästa. Ja, men jag kör hela. Nej. Kom igen nu. Nu kör vi. Okej. Och det regnar och regnar. Himlen är grå. Nej. Kom igen. Har jag haft din röst så har jag gått med kuken ut och bara för Om himlen är grå. Det är ju inget bråk och stök. Det är ju bara glädje och... Och liv. Och Lasse Stefan. Välkommen till 8062. Ja, men tack du. Då ska du visa lite
förfesttips, va? Ja, nu blir det förfesttips. Vi har ett helrör. Ja, och de här kan ju behöva en snabbkylning. Ja. Så det är bra om man får dem lite kalla i vasken. Gör en snabb... Ibland kan man ju, om man köper ett flock öl till exempel. Och är ett helt gäng, då kan man ju fylla upp det här och få den kyl. Men här gör vi en liten minivariant. Ett helrör och två Red Bull. Är det här du brukar dricka på kryssning eller? Ja, det är... Nej, ja, det är lite olika. Alltså det beror ju på. Om man behöver lite energi så är det här bra. Speciellt om man har vilat efter buffén. Jag såg att när vi handlade den här goda drinken, ja, så såg jag att du drog bonuskortet där nere. Mm. Vad får man av det? Ja, men man får ju alltid någonting i alla fall. Det ger ju i längden någon form av rabatt på hytterna och på resan och på maten man bokar. Så jag brukar alltid använda det för att jag tycker att det lönar sig i längden. Några kronor här och där. Får lite rabatt. Mm. Toppen. Och frukost är ju ingenting man ska boka, för att försover man sig för att man är trött efter den långa dansnatten, då är ju inte det kul, utan det avstår man att boka och så köper man en macka när man kliver upp och har sovit ut. Ta frukost på uppstuds. Japp. Vi måste ha lite musik också, eller hur? Ja. Och då är det så att på båtarna får man inte ha med sig högtalare, av säkerhetsskäl framförallt. Så att vi behöver tillverka en egen högtalare, och då har jag ett litet knep för det. Man tar fram sin telefon. Man tar fram soptunnan. Man väljer ut en låt. Och eftersom att det är en Lasse Stefans kryssning så ska vi väl ha en... Lasse det är bara lämpligt. Eller hur? Så då tar vi en låt här. Snyggt. Då! Vi har musik. Vi har sällskap. Vi har varandra. Skål, Bögge! Skål! Och skärgården. Och skärgården utanför. Nu känner vi hur livet kommer över oss. Ja, det är inte gott det där, du. Men det är inte poängen med sprit på Finland och Sverige heller. Det är inte det. Nej. Det här är ju en form av... avslappning som du inte får någon annanstans, skulle jag vilja påstå. Det är... infinner sig en frihetskänsla och glädje ombord. Som du inte får vad som helst. Nu är vi tillsammans med en massa andra människor här. Hundratals människor på det här fartyget. Och vi har varandra att förhålla oss till. Under ett x antal timmar. Och det är bara en glädje. Det är aldrig några problem. Utan det är vi och båten och Östersjön.